ihåg GES som turnerade runt och spelade? Det var ju då Glenmark, det var Eriksson och så var det Strömstedt. Glöm det. Glöm det. Vi har den nya konstellationen nu. De heter nämligen GAP. Det är Grönvall, det är Andersson och det är Philipsson. Vad jag kan säga, de här damerna, de är jävla på kärlek. Nu kommer vi! Jag är